Hej och välkomna till denna veckans e-sport TV med mig Emil Hiton Christensen och med mig har jag som vanligt Erik och Peter. Denna vecka väldigt speciellt program. Vi har med oss The E-League Champion Olof Meister. Välkommen. Tack så mycket, kul att vara här. Hur står det till? Det är grymt, Härligt. Jag tänkte fråga dig, hur kommer det sig att det just blev CS som du valde? För du känns ju som en väldigt lugn och självsäker person som... När man är runt dig, då känns det som du skulle bli bra och är bra egentligen på allt du gör. Jag vet inte, är det en bild som stämmer? Och varför blev det just det? Det är en jäkla kärlekshyllning han startade. Ja, men jag är lite starstruck idag. Det kan jag faktiskt börja med på en gång. Det är lite speciellt för mig. Nej, jag vet inte. Jag är väl inte jättesjälvsäker i allt annat. Men i CS blir man väldigt självsäker eftersom man vet vad man gör. Liksom. Men jag tror det är nog CS som... blev min grej, det är nog det jag är bra på. Har du växt med spelet, känner du att du har blivit självsäkrare? Ja, det skulle jag absolut säga. Men jag hade ju aldrig stått inför kanske, som jag sagt innan, 10-12 000 personer liksom, och pratat på engelska. Det hade jag nog aldrig gjort. Jag stod ju inne i skolan och var liksom nervös när det var 10 personer när man skulle snacka engelska. Men nu är det en annan sak. Liksom. Härligt. Du blev en stjärna när du gick till Fnatic, men vad inte många ni där hemma vet var att faktiskt, Olof, du var ju på väg till oss där innan. Jo, ja, det var ju ett samtal där jag fick av en viss person, Emil. Så det var faktiskt i samma veva som när Fnatic hörde av sig till mig. Du hörde faktiskt av det precis innan, men det var ju liten, jag kommer inte exakt ihåg, det var väl någonting med att de 3 nästkommande turneringarna, hur det gick liksom, beroende på hur det gick. Ja, vi hade ju det. Vi hade ju en liten grej att en spelare skulle få röra på sig när vi torskade nästa turnering. Sen vann vi 3 på rad, vilket blev väldigt tråkigt för oss i längden som vi inte fick dig. Ja, jag vet inte, det blir bra för mig i längden nog. Alltså, eller det vet man inte hur det hade blivit om jag hade gått med i NIP, det vet man inte. Men jag fick ju joina. Det gick ju okej för dig ändå, skulle man väl lugnt kunna säga. Det var ju väldigt mycket... hur ska man säga, lite rivalitet mellan Fnatic och NIP väldigt länge där. Är det någonting du känner av mellan FaZe och Astralis som kanske är de 2 bästa lagen i världen just nu? Det känns lite så när man tittar på det. Alltså, vi är väldigt nytt lag och vi blev ju rankade nummer 1 i världen precis för någon dag sedan. Och vi har väl bara kämpat för det. Sen har vi bara mött Astralis 2 gånger nu på LAN. Vi har vunnit båda gångerna, men det är klart att det alla var kul med nere. Men eller med så en liten rivalitet med danskarna. De är som de är liksom. Men, you fit right in. Ja, verkligen. Välkommen in i värmen. Nej, men det är, alltså NIP och Fnatic tycker jag är något speciellt och kommer alltid vara något speciellt. Jag tror det är svårt att komma upp i den nivån, men det kan ju förhoppningsvis bli någonting i alla fall. Det känns ju lite som att den rivaliteten var så här startskottet för den här liksom svenska e-sportseran. Det känns som att NIP mot Fnatic, det är derbyt liksom. Ja, verkligen. Och det kommer väl alltid vara någonting. Ja, det kommer ju vara det, även om det känns som det. Kanske har tappat lite i mån med spelarbyten hos båda gängen, så har vi tappat lite. Får inte återupprätta den där igen. Har du någon kontakt med Krims, Flusha, JV, Dennis? Jag har väl mest kontakt med Dennis. Vi snackar lite då och då och hör av sig liksom och spelar någon PUBG, eller Battlegrounds eller vad det heter, Players on och Battlegrounds, jag vet inte, pub kallar det. Och spelar lite och snackar lite. Och sen de andra, det är väl lite snack lite då och då, det är inte så jättemycket, men ja. Fick grattis nu när jag vann och sådär. Jag har tänkt lite på, jag måste bara bryta in där med JV. Vi har ju diskuterat det lite här i programmet. Varför han kör tröja under matchtröjan. Håller han på att liksom bygga ut några sleeves? Är det någon sån liksom pågående psoriasis? Det är jag för mig att det är för att han inte gillar när huden liksom mot bordet. Liksom kladdar fast lite. Ja, någon sån där. Alltså. Ja, jag för mig. Jag kan inte lova, men jag för mig att det var någonting sånt.
Jag hade ju hellre sett faktiskt att det var en tatuering. Slim. Drake på gången. Bygger den väldigt sakta upp. Men han gör med någon specialteknik. Eller så har han med alltid pinnar. aldrig velat visa någon sån här sjuk tatuering. Ja, eller hur? Du nämnde PUBG här också. Vad tror du om det som e-sport? För det har blivit omåttligt populärt Ja, senast. det är sjukt populärt. Jag tror inte det kommer bli världens höjdare som e-sportspel. För jag trodde, H1 gillade jag att spela också, vilket är typ samma spel men lite tidigare. Jag tror det är väldigt svårt att följa. Liksom. Jag kollade på, var det förra avsnittet, jag tror du snackade lite om det. Jag tror din idé var väldigt bra. Med att det blev mindre så här, snabbare cirkel och mindre banor och lite mindre folk och så. Då tror jag det kan bli intressant. Men det tar ju väldigt lång tid innan det händer någonting. Och sen är det nog svårt att följa liksom vem man ska följa. Så. Ja, svårspäckat spel överlag. Ja. Vi brukar ju ha 3 klipp som vi kollar på här varje vecka. Men den här veckan kör vi faktiskt en specialare. Vi ska hylla Olof och Face lite för de vann E-liga. Så vi kommer kolla igenom lite matchavgörande saker och lite vanliga rundor också egentligen för att få Olofs take på det. Så häng med här. Ja, den här rundan. Det är Guardian då. There's Guardian getting one more kill, looking for the headshot. He can't really get back in the open, and there's Det här rundan dock, jag får mig att han förlorar, men det var... Ja, det gör han. Ja, det var väldigt nära runda. Jag kommer ihåg att han blev väldigt förbannad när han förlorade. Han sa att han borde ha vunnit rundan, vilket han kanske borde ha gjort. Men det är 2 gånger här som han är så här, oj, precis så att han klarar sig. Pikar tillbaka och sen så springer han över mot B. Jag vet inte, skulle han inte egentligen bara fejkat B och stannat A här? Eller? Ja, det är ju lättare att säga det när man vet vad den andra snubben gör. Liksom. Om han står kvar på A så är det... TV-coachen som är tillbaka. Ja, jo. Men jag menar, det är alltid 50-50 vart man går, så det är nog svårt att säga det. Men här får jag reda på vad den är. Så vill han gå fram direkt igen, men det kanske Det är nog inte ganska blir. tröskigt, va? Men vi spelade en rätt dålig T-sida faktiskt. Ja, mycket av det som vi har diskuterat inför programmet är ju liksom så här. Ni har en otroligt tuff första halva och där ni ligger under 12-3. Den är ju alltså en comeback av Guds nåde som ni gör och vinner kartan. Är Chokestralis tillbaka? Ingen aning, men det var väl lite så också när vi började rullningen. Det var ju liksom att vi snackade om liksom, det här är Astralis, vi vet vad de har gjort innan. De kommer börja darra liksom snart när vi bara kommer närmare och närmare. Vilket de kanske gjorde också. Var det lite så tankarna gick där efter första halvan och lyckades knipa 3 runder bara? Vad säger ni? Var det just det som ni gick in på där? Först var det liksom, kom igen, vi alla säger det, men jag vet inte hur många som tror. Man vill ju säga att man tror på det från liksom början, liksom runda 1, men man säger liksom, kom igen, det är bara, vi tar en runda i taget och så vinner man en och så blir det så man vinner en till och sen bara shit, nu kör vi liksom, vi kan göra det här och så börjar alla tagga till liksom. Och sen Carrigan drog många bra reads. Jag kommer ihåg vid 13-13 så sa han liksom, Guardian ställde vid bilen, de kommer köra den här rundan. Och de körde exakt den här rundan liksom. Han kommer lägga en smoke på B, Molotov, sen kommer han en snubbe kommer haxa i mitten, sen kommer de köra en X på A liksom. Så bara ser man vad som händer på B, jag var på B, så man hör man att han haxar i mitten och så vet vi bara exakt vad de gör liksom. Hur känns det att ha någon som Carrigan? För ni är ju i mitt tycke 4 superstjärnor och Carrigan som styrer. Har han så viktig roll som oss åskådare på sidan av? Ja, absolut. Jag tycker nästan han har den viktigaste rollen. Han håller ju liksom alla i schack och bara liksom bestämmer. Och liksom, det kan ibland bli lite grötigt, men då kan han vara den som säger till att helt ärligt, håll käften liksom. Det är jag som bestämmer, vilket är jävligt viktigt liksom. För vi är många, jag vet att jag hade rätt mycket att säga till om i Fnatic liksom, vilket alla hade, men nu blir det så att man håller sig tillbaka, och vilket kan vara bra också liksom. Känner du mer att du kan spela ditt eget spel och fokusera mer på det när du slipper ta Ja, absolut. Vi hade ju Flusha som Miguel, och Flusha ville väl inte vara i IGL, men han var den som var bäst på det av oss. Och han var väl duktig, men han var ju inte liksom som Carrigan. Carrigan styr och gör allting och taktik. Alltså det är på en helt annan nivå. Det är lite som Pronax igen faktiskt. Men är det inte lite slarvigt av Astralis? Alltså, det är en sån lätt read för Carrigan. Borde inte de ha beräknat det? Att så här, det här kan vi inte göra, eftersom han kommer ju läsa den direkt. Ja, fast både ja och nej. Men sen är det också, det finns ju vissa rundor du gör, även fast du vet motståndarna. Det blir ju också lite så här, även fast man gör den rundan så kan det vara en fake på rundan. Det är svårt liksom att räkna ut allting.
Sen är det inte så att det alltid går hem, men någon gång kommer man ju alltid reada andra laget. Känner du mycket att det är därför du efter din skada så var det knackigt ett tag, men du har gått väldigt successivt uppåt hela tiden och sen så nu blommat ut i face igen, kan man säga det? Tror du att det är mycket för att du får fokusera mer på ditt eget spel igen och göra de där sakerna? Absolut. Sen har vi inte kommit upp till min högsta nivå igen, men det behöver man inte göra när man har både Nico och Rain i laget. Liksom. Men det är klart, det är mycket lättare nu. Man behöver inte fokusera på... Sen är det liksom en helt annan... När man vinner är allting lättare också. Det är såklart det, men det är en helt annan sak. Carrigan, man känner sig en annan trygghet, helt klart. Du sitter ju bredvid Nico. Hur är han att spela bredvid? Han är rolig. Han är rolig. Han är väldigt kul och väldigt duktig. Helt sjuk. Men ibland, han har ju sina serbiska liksom... Han kan bli lite lack ibland. Men det kan ju också bli. Men det är bara roligt. Det är kul. Det är kul. När vi ändå nämner Nico här, vi ska kolla på Nico just doing Nico things. Och det här, just det. Ja, här är han arg. Det var inte mycket snack här på han. Det var bara att liksom... Han får väl någon feeling här, tror jag, bara springer in liksom. Och sen så klipper han 2 snabba. Och sen är man... Sjuk med punchen. Och sen är det bara att köra. Man bara, tack. One shot är han här, hejdå. Smack! Kändes bra, va? Ja, det var min runda, helt klart. Jag skulle också vilja säga. Kände du här att fan, nu har vi ju chans att ta det när det ändå vinner pickarundan? Det är ändå CT Cash. Det har ju varit en ganska T-favored senaste. Alltså det är ju en jävligt 50-50 med, så det är klart att man vill ju alltid säga, det är klart att man liksom... Men här tycker jag att man bara kör liksom. Man kör lite och sen får man se, men när man börjar komma upp liksom med 7-8 runder, då är det då man verkligen säger shit, nu har vi det här, alltså nu kör vi. Men i början så tar det nog lite, alltså man tror ju på det, men man tror inte på det lika mycket liksom. Nej, egentligen när bollen är i rullning också, så efter några runder, tänker jag. Nästa korten ni spelar är ju Overpass. Hur bra är ni på den just nu egentligen? Ni ser ju fruktansvärt starka ut på det. Overpass är vi nog, alltså det är nog en av våra bästa, om inte bästa kartor. Den är grym. Sen var det också, alltså jag sa det efter finalen, när man vann cash så kände vi, man ska inte ta ut en vinst i förväg, men då kände vi liksom, vi har breakat dem lite, så nu, och sen är det vår bästa karta, vi kan göra liksom 12-3 sidor på båda halvorna, men då kände man väl nästan att det var redan klart. Det är väldigt dumt av Astralis att picka, för det är deras pick, eller hur? Ja, det är deras pick, men det är Carrigan som han sa liksom. Gör vi så här så kommer de picka den här, gör vi så här kommer de picka den här, så bara, men kör på det där. Hade han rätt på det? Ja. Carrigan kliver fram som en han blir farfar-figur här i e-sportsvärlden. Ja, verkligen. Det var ju väldigt stökig pickarunda där. Vi ska ta och kolla på den här. Ja, den här ja. Om det är min idé, boosten. Ja, det kunde jag nästan förvänta mig att det var din idé med en boost på Overpass. Eller nej men just det. Och här, sen blir det 2-2 jag får slut. Och just det, det har varit lite dålig kommunikation. Den borde vi nog nästan ha vunnit. Ja, det är väldigt nära att Rain lyckas. Här så... Han är ju obehagligt bra Glaive smackar på lite bak, vilket var lite irriterande. Men Rain löste 3, tror jag. Så han hade inte så mycket skott när han var i 2-2-läget här för mig. Ja, precis. När han jagar efter Kirby ser vi alldeles strax här. Ja, på långa. Nära att han får den. Här så sa de sa bara att en var lång och sen var det ingen mer snack. Och så sa Nico att det var bara 4 skott och då sa Rain ja. Och sen så körde han lite här. Men Carrigan smokar bomben och deffar utan att... De snackar ingenting med varandra här. Utan båda två trodde att den andra skulle förstå vad de menade. Kommer ihåg efter rundan. Men ja, det händer ju. Det var också så ganska överhängande på den här, egentligen på båda kartorna, att det spelar ingen roll hur runden hade kunnat vara 35 sekunder, för att all action sker inom loppet av 15 sekunder. För att ni har ett väldigt tydligt spel, ni har bestämt er för att göra en sak, precis som du berättade att Carrigan har lett er till, och de har antagligen gjort likadant. Så att det blir bara så här, och så är rundan över. Vi mötte grejen är att vi mötte de här online veckan innan på Overpass, så det blir lite mind games också, då vann de hur man ska spela också liksom hela tiden, men ja, allt funkade. Jag vet att vi sa någon gång liksom, Carrigan trodde att det skulle bli en B-runda, då sa Howie, ja men då aggrar jag på lång och chansar lite, då går han ut på lång och dödar 2 eller 3 personer liksom, och det var inte en B-runda utan det var en A-runda, det var liksom så här, ja okej, fine. Vi ska kolla på runda 3 här också, när du och Nico slaktar lite danskar och inte gör dem en runda för runda 9 sen igen. Häng med här. Ja, det blev lite stökig runda här. Det var ju en viktig runda.
Det här kommer jag ihåg att de var helt chockade över att han var framme lång när de dog. Ja, du ser, gav de inte alls med på det. Och sen blev Ray en lite jobbig situation. Väldigt nära på. Tiden har för mig att jag lyckas ställa bomben. Där gör det. En viktigt HS där. Och sen kommer vi 2-1 situation där jag har för mig att han är truck. De säger plant, jag vet inte varför, men jag tror att han är truck, så jag kollar truck. Och sen springer jag dit och då är det lite... Så hade vi förlorat den här rundan så hade det nog varit mitt fel. Här är Nico, man ser inte, men Nico sprayar inte, han duttar bara, han skrider. Dutt. Han är väldigt lugn, han är väldigt lik Forrest, det är liksom, han blir aldrig stressad i vilket läge som helst. Och... Blir du stressad när du skjuter? Det är klart man blir stressad ibland liksom. Jag blir ju liksom, jag har ju sagt till honom, varför kör liksom one shot? Eller när det funkar. Jag förstår inte hur folk klarar av att göra det heller, för jag är ju elvispen när jag kommer i tajta lägen och alltid varit det liksom. Och sen ser man folk som är, precis som Nico Forrest då, som är lugna. Jag förstår inte riktigt hur det går ihop faktiskt. Vad är det för prispengar? Vad tog ni hem därifrån? Vad var det? Det var 1,1 miljon tror jag, 1,1 och så, men vi vann 500 000 dollar. Ja, det är smarrigt. Vi ska ta och kolla på vinnarrundarna så får vi se hur det känns att vinna en turnering. Kan väl beskriva lite för alla som sitter här hemma och tittar? Här kommer jag ihåg att jag inte såg han, men Nico skrek att han är där. Jag bara nej. Och sen han bara, det var han visst. Dödade här. Och sen när jag dödade andra snubben här, då ser jag Nico redan gör så här, alltså direkt när jag dödade andra snubben. Och så var det bara en ren glädje liksom att man vann. Det var ju liksom extas. Det var sjukt kul. Var det skönt för att göra en trippel avgörande rundan också? Ja, absolut. Det var väldigt skönt. Men shit, det var väldigt skönt. Sen var det så här, Kasjö var nog lite skönare på att vinna eftersom det var en sån comeback. Det var ju nästan, som jag sa innan, att man kände väl lite att segern var hemma då liksom. Vi gjorde en sån vändning och sen är ju Astralis, de är ju lite breakade skulle jag vilja säga. Ni är ju bäst i världen nu, hands down, Olof. Och det är hatten av faktiskt, för ni är fruktansvärt bra just nu. Jag skulle vilja fråga, är det en honeymoon period eller har ni en perfekta mixen av spelare? Är ni så här fruktansvärt bra? Alltså, grejen är att vi känner väl lite så här att vi har inte... Det låter konstigt att säga, jag tror inte vi kommer bli så mycket bättre mot lag eller så. Men jag menar, vi känner inte, till exempel i semifinalen så känner vi att vi spelade dåligt när vi slog Norge 2-0. Vilket jag tycker är ett sjukt starkt bevis. Liksom. Vi var alla nästan lite sura. Liksom. Det var lite panik och lite dåliga kaos på alla. Liksom, och bara lite konstigt. Så vi känner att vi kan väl komma upp lite högre nivå, liksom rent eget kommunikation. Sen kanske inte det visar sig alltid på själva resultatet, men jag tror inte det är en honeymoon-period. Men sen tror jag det blir svårt att vinna fler turneringar i rad. Liksom. Men jag tror vi är här för att stanna. Vi kommer väl vara ett topplag i framtiden. Det tror jag med. Du har en svensk coach också, Robban, som jag spelar med tillbaka i NIP-tiden också. Hur känns det? Är det kul att ha en svensk spelare på laget? Ja, absolut. Det är sjukt kul. Robban är ju som en farsa för laget. Han är liksom sjukt viktig tror jag. Han är bra på att liksom hålla modet uppe och liksom glädjen uppe och också bra på att lösa situationer och inte rädd för att ta snacket med spelarna om det behövs liksom, och ta dem åt sidan och snacka liksom mer om vad de gör bra, ibland vad de gör dåligt liksom, och allting. Så han är sjukt viktig, är sjukt rolig och han är väldigt duktig på, han hjälper ju Kerrigan väldigt mycket med liksom förberedelse inför andra lag. Är han väldigt taktisk, tänker Robban? För jag kommer ihåg när jag spelade med honom, då var han ju kanske inte det mest taktiska, men han har ju alltid varit... Jag är ju avis på er som har Robban i laget. Han är ju en fantastisk, precis som du säger, pappa och en underbar människa. Är han taktiskt lagd också? Det är han absolut. Det är dock mellan han och Kerrigan. De har väldigt mycket, han har sagt att de kan sitta upp en hel natt och bara snacka taktiker om hur de ska göra, liksom, hur Kerrigan ska kalla och allting. Liksom. Så jag tror han har växt väldigt mycket på det hållet och han är grym. Alltså. Okay. Jag tänkte, när vi ändå är inne och pratar vinnare och sådär, så måste vi ändå nämna Kevin Månsson från Väddinge. Som kammade hem 5 000 i iGames utlottning här på Facebook. Otroligt. Det är fortfarande 450 free spins. Visst är det inte 350? 450 free spins. iGame.com, in och teckna ett konto. Jag har försökt öppna flera konton, men Karl har kommit på mig. Han har gjort det? Jag kommer inte vinna den där Teslan. Jag tror jag är blockad nu. Men in och signa upp er där. Tesla och chansen att vinna 5 000 spänn. Kul. Grattis Kevin. Grattis. Grabbar, vi kör ju Trackmania här varje vecka. Olof, du har ju kört. Du gillar ju att köra bil, snabba bilar normalt sett. Hur gick det för dig? Vi ska ta och kolla på hur det gick för Olof här. Han är ju en bilkille, så häng med. Jag vet inte varför vi ens tar med den.
med fel hand när jag kör också. Det gör det lite... Du försöker göra det lite svårare, så det var lite utmaning. Slå Emil. Jag har drömt om att jag skulle slå Emil liksom. Det här liksom. Vad är det här? Det hade varit jobbigt om det var din claim to fame. Ja, jag har slagit hit honom i en trapmedia. Ja, just det, Benitkus-kurvan här framme. Någonstans här, rage-quittar. Oj! Oj. Tvärstopp, Olof. Ja. Vad har vi för Men var tid? du där och såg? Vi har tiden 0:49:21, så vi ska faktiskt ta upp lilla tavlan här och ta fram lappen till det. Jag kan ju faktiskt göra dig glad med att säga att du har ju faktiskt kommit före Peter. Han ligger ju på stabila 2:39:23. Det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Kan du se det framför dig, hur man kan få en sån tid? För mig så låter det teoretiskt sett omöjligt. Lite kludd, Emil. Nej, han kanske bara lägger sig där, sen så vill han liksom börja spela om pengar och sånt. Ja, men precis. Det är en sån här klassisk 0:49. blåsning. Orange Westberg. Ja. Tyvärr vet inte jag vem det är. Kanske Det är ändå lite kul här att du är ju alltså precis efter mig. Ja, får jag klastra in i det här? Ja, jag Då gör kör vi samma det. taktik som Petra. Jag vill ju liksom... Eller hur? Nästa Du- omgång, då jävlar. Då är det 100 000 som ska spelas om. Nej, shit, Du hamnade alltså på en 1, 2, 3, 4, 5, 6, en stabil 7:e plats. Så du är i mitten av det här. Det kan du väl ändå bjuda på? Alltså, jag blir väldigt irriterad på det. Jag blir riktigt irriterad. Det här är ju en Insta. Det här är ju på min Insta. Absolut. Ja. Vi kommer köra en liten nyårsspecial här också. Och du kan få chansen då också om du vill igen. Och ska du träna lite. För du har ju ingenting annat att göra. Det är inte så att du reser på någon turneringar och spelar någonting just nu. Så Nej, prioritera Trackmania. Ja, precis. Högst upp på HLT. Jag har ju spelat det en hel del. Så det är det som är irriterande. Där ser man vinnarskallen. Det har blivit dags för betting tillsammans med vår partner Betspawn. De matcherna vi bettar på idag är vinnaren i Blast Pro Series 2017. Nya turneringen. Där tror jag stenhårt på att Face tar hem det. Grattis Olof och grabbarna igen. 4,50 gånger pengarna. Vi har också ett specialbett idag på World Championships i League of Legends. Där det är alltså 81 gånger pengarna om Fnatic vinner. Och jag är faktiskt villig att bara betta med hjärtat här. Så det är 81 gånger pengarna på Fnatic. Där lägger jag min. De möter också i World-turneringen då, som möter Fnatic Royal Never Give Up i helgen. Där är det 5 och 10 gånger pengarna att de vinner matchen. Och det tycker jag att de kan ta hem faktiskt. Ja, det tror jag också. Fnatic som vinnare. Tack Betspawn. Vad tror ni grabbar? Jag vet inte. Vi kan börja med Blast Pro Series. Vad tror ni? Ja, det Olof, är den enda jag ska se. vad känner du inför Blast Pro Series? Det är 2 turneringar emellan där, så lite långt bort för mig. Men det är klart, vi går in för att vinna. Det finns väl inget annat. Men de andra Fnatic, League of Legends, helt lost i det. Så jag har ingen aning. Men jag gillar ju Fnatic. Man gör ju det. Vi gillar ju Reckless också framförallt. Jag kan ju säga min take på det hela. Jag tror att NIP vinner eftersom vi inte har kvalat in till någonting annat. Så tror jag att vi kan bracka mycket bättre än de andra lagen. Snyggt. Nej, men så jag tycker oddsen talar ju sitt tydliga språk där. 81 gånger pengarna. De har det väldigt tufft. Och som Yamato Cannon sa när han var här. Koreanerna har ju bokat första platsen flera år i rad. Så att det blir nog tufft. Men det är ett roligt bett att lägga, så det gör vi. De har nog även tufft mot Royal Never Give Up-laget. Vore för han Faker? Är han fortfarande en gud på LoL eller? Han är fortfarande gud på LoL. Ska veta, när vi var i Katowice så var han där på någon turnering. Så Krims blev ju, jag har aldrig sett han bli en fanboy, men han blev en riktig fanboy. Är det sant? Ja, så han ville ha en bild, men han vågade inte gå fram och fråga. Så det slutade med att jag och JV gick fram och frågade åt han, och så fick han en bild. Häftigt. Ja, för mig, jag är ju inte så inte så brydd om LoL, så jag brydde mig inget, alltså vem han var liksom, för det är klart han är cool och sådär, men för mig var det lite såhär, okej. Något som vi bryr oss om dock, Dosia. Har du tagit en bild med honom någon gång? Det gjorde jag faktiskt senast i Malmö. Men jag har en story vi kan dra, var veckans... Ja, veckans då så blir det liksom en live-återberättad story här. Känner jag press nu. Fram en Men jag kan bara anekdot. berätta första gången jag träffade honom, han är ju speciell. Första gången så var det på en efterfest, jag träffade honom. Han var väl Drömmen att få vara efterfest med rätt Dosia. full och bara hängde runt och var väldigt apfull och liksom kom fram och snackade hur mycket som helst med mig. Jättekul liksom, jättekul, vi snackade massa så här grejer.
Om allt möjligt liksom. Och sen dagen efter så tänkte jag, ja men shit, det här är min nya bästa vän liksom. Det är jag och Dosia for life. Så kommer jag fram, eller så har vi, det var på någon event så vi hade datorerna mitt emot varandra. Mitt lag sitter här och det andra laget sitter där. Så sitter jag och säger så här, ska jag hälsa liksom. Hello Dosia, how you doing? Sitta man där. Inte ett ord kommer ut fram. Och jag bara, okej, typ, så kollar jag, så ser jag Adrian liksom. Han bara, Dosia doesn't talk when he's not drunk. Not a single word. Så han sa inte ett ord, han bara kollade på mig och sa inte ett ord. Jag bara, okej. Jag försökte ha en konversation. Vi har ju alltså hört oss för lite innan och det är ju så att du är ju den enda personen som vi känner som har hört Dosia prata engelska. Ja, men grejen var, sen också på, var det någon annan efterfest så kom han tillbaka och så sa han det. Yeah, hello, I don't talk English when I'm not drunk. Very sorry. Very sorry. Och så kom han fram och skulle ha massa bilder och så här grejer. Det är helt två olika människor som man blir lite så här ställd. Men, ja. Dr. Jekyll och Mr. Hyde alltså, Dosia. Ja, verkligen. Det sjuka är att han också talar 8 språk. Ja, just det. Ja. Men han vill bara när han är full. Ja. Bara med Olof uppenbarligen. Han har dragit en annan klassiker när vi till Karn när han var full på någon efterfest. Så, nej, det var ju mycket rykten och mycket liksom, fuskanklagelser på Flusha back in the days. Så var Karn på någon efterfest, snackade med några i någon cirkel. Då kommer bara Dosia in, bara går in och skakar hand med Karn och bara Flusha sheets. Och så bara går inte ett ord och bara går därifrån. Då tycker jag att vi kan sammanfatta veckans Dosia med Dosia does what Dosia wants. Det var allt vi hade bjuda på den här veckan. Superkul att du var här, Olof. Tack så jättemycket ni där hemma som har tittat också. Vi syns nästa vecka igen.